Linsbyte, eller RLE, Refractive Lens Exchange, är ju då att man byter ut den naturliga linsen som man har inne i ögat och sätter dit en konstgjord lins med andra optiska egenskaper som korrigerar de andra synfelen man har. Och det kan ju vara både att man är närsynt, översynt, har astigmatism och har blivit ålderssynt. Vanligtvis så utför man ju linsbyten först efter 45 års ålder. Är du närsynt kanske först efter 50-55 års ålder. Tidigare än så är det oftast aktuellt med antingen en laserbehandling på hornhinnan för att korrigera dina synfel, eller att man sätter in en så kallad ICL-lins inne i ögat framför din naturliga lins.